Zombie Apocalypse. Tysta chips. Boom! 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 Tysta chips! Snacks! Boom! Snacks! Vad ska vi testa för snacks? Det roliga är att det är tre helt olika, men alla är från Estrella. Vi har västkust nätchips havssalt. Det är de där, om jag nämner, jag har provat dem. Mycket trevlig konsistens, en ny smak. Havssalt. Vi har linschips barbecue. Och vi har sombreros baked ranch and sour cream. Jag tror den absolut nyaste av dem är den, sen den och den. Men vi har inte provat någon av dem. Så det här ska bli jättespännande. Så vad säger ni? Vad börjar vi med? Okej, kör, öppna. Sombreros. Sombreros. Ja, det kan vara inte. Nu har vi en annan kamera. Mikrofonen är jättelångt borta. Den glömde jag. Ska vi tro att de har fått med? Visst. Alltså jag hoppas verkligen. Jag tror det. Micke är väldigt långt borta, men vi ska prova chips från Estrella. Snacks. Snacks, förlåt jag. Så att ni har sett. Ja, yeah, vi hoppas att ni har fått med. Jag tror ni har då. Jag har sombreros ranch sour cream. Då får ni titta på oss. Jag har inte tittat på oss. Håll upp den, annars ser de inte. Är det tack så mycket. De luktar jättegott. Är ni med? Mamma. De smakar ju. Fantastiskt. Som de som vi brukar köpa. Alltså grejen är att de påminner rätt mycket om. Kolla. Så här som ut. Vad är det de jag brukar köpa? Ost. Sombreros. Alltså det finns saltade sombreros. Sen finns det... Alltså... Jaha, va? Och finns det de med ost, de påminner om dem, men... Ja, vad gör? Nej. Alltså konsistensen på sombreros är ju magisk. Ja. Alltså att de är så frasiga, men så luftiga. Är ni med? Vi kör en stamp och special. Mm. Det är så. Okej. Okay. Alltså de är så... De är så goda! Alltså här, ranch sour cream smaken gav en extra... Sour cream, men det är med, alltså riktigt som extra edge på dem. Det blev väldigt gott. Ja, från jättegoda för till, alltså det här var wow. De här ska ni köpa. Det här var något av de, jag kan säga det här var något av de goda, och vi har ändå ett annat gott idag. Sen så det är för att du har ätit gott på en vecka. Vi har, detta är typ 8:e videon vi har. Men vi ska prova här. Ja, ta dem, vi ska prova här. De här var... Det här var ingenting att klaga. Det här var... 10 av 10. Ja. Alltså det här var wow. Alltså du kan inte tycka illa om dem oavsett vad du gillar för snack. Ja. De var dunder. Gillar du inte snack? Men då hoppar vi rädd och tar vi dem. Ja. Ja. Okej. Okay. Detta är alltså Estrella Västkust nätchips havssalt. Nätchips som fångar smaken. Nätchips är gott. Har ni inte provat dem med, vad är det andra? Sour cream? Eller vad? De är så goda. Ser ni? Så här ser de ut. Du ser det, alltså, de är skurna så. Så som... Räfflade med hull. Räfflade med hull, ja. Och oerhört knapriga. Ändå, ja. Oerhört knapriga. Det är gott att dippa med det. Wow, mycket smak det var. Alltså det är mycket, fast bara havssalt så. Mm. Wow. Mycket. Alltså de är inte stadiga salta chips. Nej. Men. Men.
Om du inte gillar frukt, alltså... Det smakar mycket olja. Ja, det smakar frityr. Mm, det smakar mycket frityrolja. Ja. Mm. Men alltså, de är goda. Men de andra nötchipsen, vad är det? Sour cream. Alltså jag måste vara ärlig nu. Efter att, du får inte den väckade. Du får inte den väckade. Den, jag älskar väckade. Alltså den, du skulle släppa den så... Kolla här, kolla. Nu när man är äldre, det blir lite... Jag kan, jag var det jag skulle säga. Nu är det typ 10 stycken ungefär. Om man har dippat till kanske. Den här kommer att dippa. Eller glass, ja men. Alltså, ja. Nu känner man det här peka. Ja. Nej, då köper vi hela som bröd. Nej. Alltså jag ska säga så här, de var inte äckliga. Och skulle du bara ha några stycken chips, de är kanon. Mm. Men att sitta och krubba en hel pusse redan nu. Och kolla, handen är liksom fettig. Alltså... Det var nästan för mycket... Så, nästa! Kan ju vara att de har dabbat så att den inte har fått rinna av ordentligt. Grytfriterad i solros och svensk rapsolja. Alltså de var... De var goda. Men det var... Nej, de smakar jättemycket. Jag tror man ska dippa till. Underhåll, jag måste stänga det här och öppna. Det blir extremt kallt. Ja. Alltså, det jag fick öppna på hundmaten på vårt lukta för jävligt. Ja, det var fruktansvärt. Men... Så jag tog den lukta. Kylan är ännu värre. Nej. Så. Och dessa här är ju nog inte så nya. Ni har kanske provat den, jag vet inte. Men, sätt den upp det. Och går den? Linschips barbecue. Alltså linschips överhuvudtaget är ju faktiskt gott. Det är så gott. Alltså, men det är mycket på konsistensen. Jag pratar om den här idéer. Men barbecue. Mm. Nu så här, det är så som alla andra linschips. Och vanliga färger, jag älskar ju barbecue. Ja, men det skulle vara lite roligt så. Härlig färg. Mm. Riktigt härligt som barbecue. Det låter gott. Alltså, ni har kanske också... Alltså... Det var äckligt. De är inte äckliga. Men det... Alltså, nej. Varför byter den bara till blå och sen helt grått? Jag spelar igen. Nej. Den brukar ju... Alltså, sorry, men alltså... Eller här, kan jag inte köpa igen? Nej, de är inte äckliga. Alltså, de var inte goda. Nej, de var inte... Men om du kan göra så här. Det här så du kan göra så om du inte vill äta dem. Jag ska ge dig någonting. Jag ska faktiskt. Jag är ändå stabiltestad. Fast du gjorde inte stabiltestad med. Det är inte det här barbecue. Alltså det här lite inte syrliga. Men för det finns inte med. Alltså det är någonting i det. Som jag smakar surt. Och när du tuggar, då går den upp så i näsan. På några stycken, det kommer upp något surt. Det kommer upp det här. Det är något surt. Vänta. Alltså de är inte äckliga, det är att de är lite sura. Kan det vara vinäger? Nej, pavogrejsfärg rökar de majsar, nej. Det är lite som vinäger, jag upplever det. Grönpepparpulver. Ja, det menar jag. Men jag känner det lite som vinäger. Majsmjöl, rismjöl, solrosolja, kryddblandning som är socker, salt, paprika, tomat, lök, druvsocker, jästextrakt, ja massa sånt. Vitlök, chili, vitpeppar, citronsyra, paprikaextrakt, rökarom, grönpepparpulver. Grönpepparpulver smakar rätt mycket faktiskt. Ja. Alltså grönpeppar. Alltså alltså det går att äta, jag tror, men de är, det är inte, nej. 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 Faktiskt, linschips är gott, men den här, nej, jag blir besviken. Ja, vi testat den i alla fall. Nej, men jag blir ändå besviken. Och det är 13% protein. Men jag tror jag vet varför. Det är summer edition. Ja. Det är över. Sommaren över. Det är sant faktiskt. Det är därför. Ja, det var det. Så att, kött som brevos. Det var Estrella. Mm. Vi måste rensa munnen lite. Vi måste rensa munnen lite. Så att, kött som brevos ranch sour cream. De... Det är...
Alltså den är så god. Jag vill bara smälta chokladen. Så köper vi dem och ni får en stycken. Så köp två påsar. Tänk dig att ringla choklad över de här. Ja. Alltså det... Alltså det skulle bli så gott. Ja. Nu ser vi njuta. Köp dem. Nej. Ja. Nej, den fortsätter spela in.